Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Jag heter Margareta och jag öppnar jättemycket adventskalendrar. Och jag brukar alltid öppna de som finns på lågprisbutikerna och de har äntligen börjat komma. Jag har köpt 2 stycken prinsessadventskalendrar med beauty och hair products. Så de här är definitivt riktade mer till barn, men jag tänkte att det var många av er kanske som är sugna på att se. Jag har köpt de här på Ekohallen i Kalmar, men de brukar också finnas att köpa, i alla fall en del av de här Sense adventskalendrarna, och det kommer fler på kanalen. De brukar gå och köpa också på Dollarstore och eventuellt också Normal som har märket inne. Men jag har alltså köpt dem på Ekohallen och de kostar ungefär, alla Sense kalendrar kostar runt 100 lappen, lite mer, 100-200 kronor, så de är väldigt väldigt billiga. Och så jag tänker att vi öppnar dem tillsammans idag, även om jag kanske inte har jättemycket att säga till om innehållet, så tänker jag att ni kanske vill se hur de ser ut. Så jag börjar bara med den ena. Jag börjar med den här som heter Advent Calendar with Beauty och Hair Products. Och kolla bara vad gullig. Ärligt talat, hur många av era barn eller ni som tittar som är lite yngre skulle inte vilja ha den här där hemma. Jag behöver också ett verktyg för att öppna de här. Jag undrar om min spatel har tagit vägen. Den har varit borta några videor. Den ligger på golvet bakom mig. Ska jag hämta den kanske? Ni vet att jag hatar att pausa. Det blir inget med det. Jag tar min lilla spatel. Den åter på golvet i tid och otid. Och så nu öppnar vi den här då. Och så öppnar vi båda i den här kalendervideon. Vi börjar med Elsa och Anna. Och det första är en liten spegel. Och det är då med Elsa och Anna på baksidan. Jättegullig. Sedan har vi lucka nummer 2 här i det. Ooh, glitter. Det är Frozen Lip Gloss. Ljusrosa med lite guldskimmer. Och lucka nummer 3. Ja, en liten hårklämma. Den är jättegullig. Kolla. Oh my god, it's so cute. En liten hårklämma. Här får ni också verkligen inte glömma bort att det här är verkligen en kalender gjord för barn. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi en eyeshadow i en sån här liten stjärna, och den ser liksom ut som att man kan hänga den i granen. Hur öppnar man den då? Ah! Gud, vilken fin ögonskugga också. Man tar liksom avlocket så här. Jag misstänker att det är lite krämskugge vibe typ. Jättegullig liten stjärna. Lucka nummer 5, en liten pensel. Det är en sån här liten gullig pensel. Med andra ord, ingenting kanske dunder. Ingenting kanske dunder enkelt att använda, men it is what it is. Lucka nummer 6. Den är här. I lucka nummer 6 så har vi en liten tofs med 3 stycken små charms. Very cute. Sen har vi, vad har vi? Var det 7 eller? Nej, 7 ska vi öppna nu. Det är Olafs huvud. Här har vi en till sån här. Gud vad gulliga de är, det är som en blomma. Man kan hänga dem i granen om man har ett litet snöre. Och det här är också en eyeshadow, står det. Det ser mer ut som ett läppglans. Men ja, man kan säkert använda det till båda, om jag ska vara ärlig. Lucka nummer 8. En liten applicator för ögonskuggan. Perfekt för den som vill lära sig att utforska lite makeup. Jo, ett armband till. Eller en sån liten tofs med 3 stycken charms. Här är den lila, blå och grön. Och förra så var den lila, blå och rosa. Då kan man ha 2 tofsar så här. Gud vad gulligt. Very cute. Lucka nummer 10. Där har vi, sånt här gillar ju jag. Det är små såna här som man kan sätta till exempel i ansiktet. De är förlimmade, så det är som små pärlor. Stjärnor, hjärtan och cirkulära små stjärnor som du kan sätta överallt. Älskar sånt här, jag tycker det är så gulligt. Och det tror jag att många andra små flickor och pojkar också kommer tycka. Lucka nummer 11. Oj. En nyckelpiga, eller? Det är en nyckelpiga, kolla! Och det här är ett lipgloss, står det. Jag älskar att man kan hänga upp dem i små snören. En ljusrosa. Luktar jättegott, lite så här persika-ish. Okej. Very nice. Vi är snart halvvägs då. Det var 11. Vi ska se här vad jag har nummer 12. Han är här borta.
På tolvan så har vi, oh, men gud. Oh my goodness, varför gör ingen så här gulliga saker fast liksom i vuxenstorlek? Det är en liten pensel med en liten blomma på. Very cute. 13. En till hårklämma! Så då kan jag ha en rosa på den här sidan. Och en blå på den andra sidan. Oh my goodness, am I not cute? I think I am cute. I lucka nummer 14 så har vi ett litet hårband, eller armband, vilket som. Det står också Frozen på. Merch, I like it. 15. Ska vi se här, det är någonting glittrigt, det är glitter. Nej, det är någonting glittrigt, så kallat glitter. Nu ska se. Oj, oj, oj. Här var inte lätt. Det är alltså ett glitter powder, står det. Som ser ut som snö typ. Och det är då Elsa och Anna på Frozen. Jättefint glitter. Wow. Det kommer vara över hela ert hem om ni köper den här till era kids. Lucka nummer 16. Oh, fler små diamonds. Oj, oj. Oj, oj. Nu åker de av. Sätter jag en här. Oh. Okej. Okay. Det är fler såna här. Oh, små kristaller. Jag gillar den här. Det ser ut som en finne. Älskar. Signing! I lucka nummer 17 så här är en liten nagelfil. Som de kan ha i sin hemmastudio. Frozen branded. Mycket bra. 18 ser ut att vara ganska stor. Oj, det är nail stickers tror jag. Nej, vad gulliga. Det här kommer min systerson Olle att absolut gilla. Kolla, det är nail stickers som man sätter på naglarna. Och de är brandade. Det är Elsa, det är Anna, det är Olaf och lite annat. Typ slottet och så. De här kommer ju Olle, min systerson, absolut älska. Han är ett big Frozen fan. Oj, så glad han kommer bli. I lucka nummer 19 så har vi en till sminkprodukt. Och det ser också ut att vara, det är ett hjärta för det första. Som du kan hänga i granen. Och det är också lipgloss. Jättefin rosa. Åh, vad de ska vara glittriga sen hörni. 20. Den är här nere i hörnet. En liten kam. Oh my god, vad gullig. Oj, vad mycket gulliga grejer det är. Jag säger bara det att en typ en, jag vet inte, en femåring, sjuåring, sexåring, treåring kanske till och med som älskar Frozen kommer absolut att älska den här kalendern. Kan jag bara säga. Älska. Mm. 21 har vi här uppe. Här har vi en till sån här liten tofs eller en sån här litet armband. Man kan använda det som båda skulle jag tro. Jag har sett kidsen använda båda. Men det är som små. Ja, mjuka. 22. Läppstift. Frozen lipstick. Oj, vilken söt ljusrosa. Supergulligt litet lipstick. Och sen har vi 23. Ett till litet armband eller tofs. Samma som jag hade sen innan. Tre väldigt gulliga färger tycker jag. Och sista luckan i Frozen-kalendern är ett lipgloss, nej, ett glittergel. Oh my god, det här kommer de ha i hela ansiktet hörni. Jag ser verkligen fram emot det. Verkligen. Och där har ni då innehållet i Frozen-adventskalendern. Jättegulligt tycker jag. Den är ju extremt billig så jag tycker definitivt att den är gullig. Gillar de Frozen så kommer det 100% att gå hem hos kidsen. Och det är inte så jätteavancerade sminkerier heller. Så även om de inte får sminka sig och så, så kan de inte göra så mycket skada med lite glittergel. Vi hoppar direkt över till Princess då, den andra. Och den här då kostar lika mycket, men här är då de klassiska Disney-prinsessorna. Vi har alltså Tatiana, heter hon det? Tatiana, Snövit. Jag tänkte säga Trassel med Rapunzel givetvis. Jasmine,
Cinderella, vad fan heter det där? Askungen, oj förlåt att jag svor. Ariel och Belle. Ja, vi börjar helt enkelt. I lucka nummer ett, ja det märks att det här är gjort utan samma grej. Jag gissar att viben kommer vara lite samma. I första så har vi ett lipgloss. Och det är ju då den här lilla nyckelpigan. I det ljusrosa som luktar supergott. Sen i lucka nummer två så har vi ytterligare en sån. Jag tycker verkligen att de här är så gulliga som man kan hänga upp. Den här står inte vad det är för någonting, men jag gissar att det är lipgloss eller ögonskuggan igen då. Fick vi exakt den här innan? Blomman. Det fick vi. Då är det ögonskugga i den här. Som sagt, de är väldigt lågpigmenterade skulle jag gissa, så att det blir liksom lite mer, du vet, kladda lite, leka. Lucka nummer tre. Där har vi en till, okej, de här är väldigt, väldigt lika då. Här är en ett hårklämma, en sån som jag hade i mitt hår förut som ser ut som en liten blomma. Ingen chock att de är väldigt lika. Det är därför också som jag tänker bara öppna dem i samma video så att vi kan välja till era barn. Eller till er själva för övrigt, ni kanske älskar Disney, vad ska jag säga. Sen har vi ett litet lipgloss eller ögonskugga igen. Och det är ett hjärta i den här som man hänger upp då i en lila med guldigt glitter i. Väldigt Rapunzel av dem. Fem. Där har vi en nagelfil som är brandad då med princesses, Disney princesses. Är det här alla Disneys officiella prinsessor eller? Visst är det det? För du vet att typ, fast det saknas ju några eller? Törnrosa och så i och för sig. Så alla är inte med, men alla de här är i alla fall officiella prinsessor va? Nu ska vi se, sen har vi en glitter gel. Och det är då samma som tidigare. Den här rosa glittriga där några av prinsessorna är på. Sju. Leo. Där uppe. I lucka nummer sju har vi fått en sån här. De är inte identiska, är de inte. Men det är en sån här som du vet som man sätter mellan tårna. För att kunna måla naglarna. Fortuna. Åtta. Där har vi en till hårklämma. Och den är lila den här gången. En lila liten superluring. Nu ska vi se. Nio. Jajamän. I lucka nummer nio är det en kam. Och den har vi redan testat om den funkar ifrån Frozen. Men jag testar lite till. Jättegullig. Den är rosa alltså. Och det är också lite hår som jag tänker att man också kan hänga den. Om man vill det. Men det är en liten princess comb. Lucka nummer 10. Där har vi lite borste till. Och som sagt, tänk om de gjorde de här söta sakerna och i ordentlig kvalitet, förstår du, till vuxna. I would eat that shit up. Jättegullig liten borste. Vad ska jag använda den här till dock? Som barn, absolut. Som vuxen, I'm sorry but I can't. I 11 så har vi en, ni vet, ett sånt litet gummismodsliknande. 12. 12. En spegel. Samma spegel då som vi fick ifrån i Frozen, fast den är rosa och så står det Today is Magical och så är det Magic Kingdom, alltså slottet i bakgrunden. På spegeln helt enkelt. Oj, hoppade jag över 11? Nej, gjorde jag inte. 13. Här har vi en till sån här liten, vad heter det? Oj, oj, vad svår de här att ta upp. Sån här liten hänggrej. Och det här är väl också ögonskugga. Det är en stjärna med lite guld, silver, glitter typ. Jag kan inte släppa hur gulliga de här är. Tänk att ha de här upphängda så här. Så kan de, gulligt. Supercute. 14, där har vi ett läppstift. Och det är samma typ av rosa läppstift, nästan i alla fall. Som i Frozen kalender, men då att den har Disney prinsessorna på sig. Vad har vi här då sen? Vad var det? Var det 14 eller? Det känns som att jag slet av den så hårt. Jag tror att det var 14. Så jag tar lucka nummer 15. Där har vi ett tilt med armband slash tofs. 16 har vi en hårklämma igen då. Och den är ljusrosa i den här kalendern. De här små
Jag la den där borta. Med de där små blommorna ni vet. Som jag har fått. Det är en sån här i ljusrosa. Bara så ni vet. Mm. 16. Jag ser dig. Jo, 16 var jag letade efter nu. Men 17 ska jag ha. Den är här, du vill igen. Ja. En mörkblå sån tofs. 18 har vi där under. Man ser ju ett tema i de här kan man ju säga. I 18 så har vi glittret. Och där har vi då, men gud vad svår den här var att öppna. Men gud. Okej. Här har vi då det här glittret igen, samma glitter powder. I det här ljust vita skimmer iridescent. Och det är då Friends are Magic. Och så är det Ariel och Tatiana på. Heter hon Tatiana verkligen? Tiana. Jag har inte sett prinsessan och grodan på flera år. Det kanske blir kvällens mission så att jag skärper till mig lite. Den är ju släppt lite efter min tid. Och för tidigt också från mina syskonbarn och så. Så jag har inte jättekoll, I'm sorry. Rosa. Sånt där hårband eller tofs. 20. Där har vi en liten borste. Den här lilla som ser ut som en liten läppstiftsborste. Har vi där. Sen har vi, vad var det? 20. 21 är här nere. Och glittret. Eller den där lippglaset. Ett ljusrosa, nästan lite lila. Med glitter i. Lippglas. Var det 19 eller 20 eller? Ja du, 19 var ju där. Det där kanske till och med var 21 eller? Jag tror att det där var 21. Minnet är bra men det är ju kort som fan. Ljusrosa liten tofs med de här tre små charmsen. 23. I den så har vi den här lilla applikatorn för ögonskugga. Vi har alla börjat där någon gång, ni vet. Små doe-foot applikatorn. Och i lucka nummer 24 så är det klistermärken för naglarna. Och som sagt, min Olle kommer att älska de här. Det är blommor. Vad heter det? Bell och slottet. I små stickers. Nej men och där har ni i alla fall den sista prinsessadventskalendern då. Och där ser ni i alla fall vad inlägget är. Min hund blev väldigt glad nu för att min pappa kom innanför dörren. Så är det med det. Och de finns ju som sagt, jag köpte de här på Eko. Men de kommer säkert att finnas på Dollarstore eller vad det nu finns. Väldigt gulliga. Lite mer kalendrigt för barn. Bra, tack så mycket för att du kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!